Ja, det ska handla om kronor och miljoner och ett litet kanske tråkigt besked för oss som planerar utomlandssemester i sommar. Ja, kronan är svag och ja. vi ställer oss frågande, vad är det som händer Jesper? Ja. Så är det. Alltså man får lite semesterfeeling redan när det är sånt här väder ute just nu. Så jag tänkte, vi börjar med ah. Super lite semestermode. Åh oh, oh. oh, vad skönt, och hatten och flaska. Det är hit vi ska. Ja. Men, vi har... Semestersabotören här. Mm. Vi har någonting som kastar lite grus i maskineriet inför semestern och det är just den svaga svenska kronan. Och redan där har jag en fråga. Mm. Hur kan svenska kronan vara svag när ekonomin går så bra? Det är många som har ställt sig precis just den frågan. Att hur kan vi ha liksom det här? Det, det snurrar ju på ganska bra i Sverige. Det mm. mm. finns flera olika saker som bidrar till det här. Liksom lågt ränteläge, lite halvdåligt förtroende också för den svenska kronan. Så här, om du nu ska välja en valuta, varför inte euro eller dollar? Kronan, är så mycket och lite? På. Mm. Och det har vi sett en ganska tydlig effekt. här också. Att från mm. 9,51 förra sommaren mot euron upp till 10,27. Alltså som mest uppe på 10,50. här. Mm. Det är en ganska snabb stärkning mm. utav kronan. Eller försvagning av kronan. Uh -huh. Och det innebär att ja, vi kommer, det mesta blir ganska mycket dyrare. Mm. Det, kronorna räcker inte så långt. Det mest uppenbara är ju om vi ska utomlands i sommar. Ska ni utomlands på semestern? Mm. Det ska vi. Vart åker ni? Jag åker till mitt sommarställe. Jag åker till I Spanien. Spanien också. faktiskt. Ja, men det, jul... Vi ska på semester tillsammans. Norden, redan där. Åka till Åka Legoland, är 5 upp redan där. Ja. Ja. Samma sak eran semester. Håller man semester. Inom euroområdet, ja, 5-6 upp där också. Mm. Man har gjort så här uträkningar. En middag i Italien kostade ungefär 1050 050 kr för en, fyrbarnsfamilj eller en tvåbarnsfamilj. förra sommaren. Ja. Nu är den uppe på 1200 spänn. Ja. Så det är 200 det spänn. Är... Ja, ja, det gör lite skillnad över tiden. Thailand, 8 upp. Mm -hmm. Men nu undrar ni kanske, då, finns det någonstans där utvecklingen har gått åt andra hållet? Sverige. Så är det. Hemestern. Men du kan <laughs> faktiskt göra en utlandsresa också. Turkiet, ah. 25 ner mot svenska kronan. Där har du en rejäl prissänkning. Ah. Mm. Det har att göra med att man har en galopperande inflation i landet och en ganska dålig tilltro till landets centralbank. Mm. Och en regim som är ganska auktoritär också. Alltså, både oroligt. Turkiet och Ryssland känns ju som regimmässigt Fast. kanske man vill fundera. Ja, men det, är ändå. Många, det är rätt många tusen som, som ska åka och kolla på VM just på Så är det. Ryssland har 8%, Ruben har 8% sänkning mot krona, så där är det också lite rabatt just nu. Men det är som ni säger, de här resmålen brukar komma i topp fem när svenska ganska tycker om vad vi vill minst av allt åka någonstans. Mm. Så att det är ju lite gunger och karuseller där också. Mm. Men du, se, som vädret är nu så kan man verkligen för sig verkligen med, med glädje stanna hemma. Så är det ju. Hemestern brukar ju vara en bra lösning då. Men problemet är att vi är en internationell ekonomi. Denna svaga krona spiller över. Bensinpriset över 16 ja. kronor liter och nu ska hela Sverige ut på vägarna. Ser vi 17 kronor liter innan sommaren är slut? Inte omöjligt. Mm. Glassen är dyrare. Det blir lite brist på grädde och just vaniljskördar just det. Just det, som det har det slagit fel ja. också. Ja, men glassen har fått ett rejält påslag. Cloetta flera andra godistillverkare varnat för att nej, vi har rätt mycket tillverkning i Europa. Godiset blir dyrare. Barnen kommer att sura. Färsk frukt, annan sak också som är såklart ja, men, korta ledtider måste importeras, blir dyrare. Mm. Pappa och mamma vill kanske ha ett glas vin från Europa eller en öl på semestern i hängmattan. Ja, även det får ett litet påslag på 5-10 mm. Men nu får vi ändå så här, hejda oss lite här mm. tycker jag. Vi måste ändå påminna oss om att Okej, okay, det blir dyrare, i semester, men du ÄR ledig. Ja. Hängmattan är fortfarande gratis. Det ska vi ja. komma ihåg. Det är här vi ska spendera huvuddelen av tiden. Mm. tycker jag. Och återhämtning bra. handlar om andra saker än det man kan köpa. Alltså Bara det att man får vara ledig. Ja, så Eller är det faktiskt. Ja, faktiskt. Mm. Okej, okay. jag fattar. Men det kan vara bra att ha med sig det, kanske? Ja. Att det blir lite dyrare. Man, man får ska tänka vara lite mer på det. Det är inte rea på Det är Vissa saker som kommer bli dyrare i sommar. Det får man helt mm. enkelt bara köpa. Hörrni, vi ska ta gå vidare till vår varje-dagsåpa, dag så hoppas, Svenska Akademin. Mm. där de var, varje vecka kommer det nya utspel om vem som ska vara med. vem ska inte. vara med och så fortsätter de att bråka. Jag tänkte att Vi ska titta på pengarna mm. bakom den här organisationen. Mm. Möjligen kan det här förklara lite grann om vad det är som spökar runt. här. Mm. Akademien drivs av ett gäng donationer som man sedan har förvaltat. Och de har då ungefär 800 miljoner kronor i aktier. Sen har ett gäng fastigheter i Stockholm som är värderade till knappt en miljard kronor. Och sen så är det lite okända saker. De har lite utländska aktier och räntepapper också. Men det här är en ganska sluten organisation. Det är mycket vi inte vet om Svenska Akademien. Mm. Är det här deras pengar? Eller det här är det som förvaltas av Svenska Akademien. De har, den den Akademin. De har ett ganska stort aktieinnehav av stora svenska aktier. Svandvik, Nordea, Telia, Swedbank. Avkastar ungefär 30 miljoner kronor per år. Och det här behöver de ju för att Svenska Akademien delar ut massor med priser. Mm. De har en uppskjut av priser som skickas ut till kultursverige. Mm. 25 miljoner kronor skickar man ut där ungefär varje år. Det här är något som jag tycker i grund och grundbotten är väldigt positivt. Det är ju inte så mycket pengar som finns i Kultursverige men det är också lite grann det som är akademins maktbas. Det är det här som gör att de får aktning och kanske också lite tystnad. och Man vill mm. inte stöta sig med dem. Mm. Vi ska också lägga in en brasklapp. Litteraturpriset betalas av Nobelstiftelsen så det behöver de inte pynta för. Mm. Sen finns det lite ah. andra pengar också. De här ledamöterna ska ju arvoderas. Mm. Sen den tredje stil så finns det III bestämmelse att arvodet för varje sammankomst är en liten som man får, en liten medalj som man får för att man har närvarat möte. Mm. Den är inte värd några pengar alls, 150 kronor ungefär. Men då finns det lite andra sammankomster, kommittéarbeten. Där blir man arvoderad. Mm. Där är man inte heller öppen med hur mycket pengar handlar det här om. Men man har pratat lite grann om att Kristina Lund har sagt att det är ungefär en halvtid emot, Och det motsvarar. En klart, halvtidslön? Ja, en halvtidslön. Fast mm -hmm. det beror på vilken halvtidslön? Ja. Det får man ju man säga. Med. Och det, det märker att de som är medlemmar i akademin har ju oftast en avsevärt bättre ek ekonomi än de som har hoppat av. Det blir ett intäktsbortfall där när man lämnar de här arvoderna. Mm. Och sen finns det lite fringisar också. Dels har ju det här, de har ju ett stort fastighetsbestånd, det innebär att det finns lägenheter. Många mm. av ledamöterna bor i de här husen. Mm. Eh, man har barn som man får in i de här lägenheterna också. Och sen finns det sommarhus på Öland, lägenheter i Paris, Berlin som de får disponera. Mm. Mm. Det här är saker som inte, liksom... pengar i kultursvängen är ganska Sällsynt. Det finns inte så många feta poeter. Skulle man kunna säga. Nej. Och det här är liksom en del av det som kanske gör att det är lite svårt att... Eh, ja, men liksom, varför ska man lämna akademin? Det här är ganska trevliga saker. Jämför med näringslivet. Visst, där är liksom näringslivet. det är helt andra summor. Det här är ganska blygsamt. Mm. Men, men i kultursvängen, ja, där är det ont mm. om pengar. Jag tror att det här förklarar en del varför det blir så mycket bråk. Varför de kan tatserna. de inte bara berätta hur mycket de får i ersättning? Jag menar, våra löner är ju offentliga. Ja. Där finns det en tradition av hysch utav att inte berätta saker. Jag tror att den här traditionen straffar dem lite grann just nu. Mm. Det kan man väl säga ja. att det, det finns i ett fall. instrument alltså att stanna kvar helt enkelt. Ja men det gör jag. Och det, är liksom, det är dels ett maktmedel men sen så är det såklart också att som kulturarbetare fin lägenhet, sommarställe ja. lite betalt. Ja, men det där väger nog ganska tungt ja. ändå tror jag. Men tänk vad mycket de där pengarna skulle kunna göra för människor som, som liksom kämpar i kulturvärlden varje dag. Samtidigt får man också erkänna att de gör redan ganska mycket för pengar. Det delas ut 100 000 kronor här, 100 000 kronor där till folk som normalt inte skulle få de här inkomsterna. Mm. Så att, det får man också komma ihåg. Svenska akademin gör mycket gott med mm. sina pengar också. Huh. Ja. Vi tar med oss det, Jens spel Lite till skulle man kunna göra, men ja. jag låter det vara osagt. Fast jag sa det precis. Tack snälla för idag. Tack, Kronor och miljoner. allt är lika spännande. Allt kul att här.